Nu ska vi se, nu har Bengan spottat in en fisk som står en 10 meter framför honom uppströms. Det är alldeles nedanför Karamin Bendhut. Och nu håller Bengt på och trimmar in rätt längd på linan innan han börjar veva framåt mot fisken. Nu ska vi se hur det går. Försök hålla linan till höger, Bengt. Det har varit nog lite tvärtom det där. Ja. Jaha. Nu satt han fast i stubben där. Det var ju så jävla typiskt. Bengan, det går inte att gå fram där, då skrämmer du bort den. Ska någon kasta på en linja ska vi borta. Ja, kom hit du. Jag kan inte, jag sitter fast. Nej, men, ja, men släpp efter lina så kommer du, så tar du mitt spö. Sotan testa med mitt spö. Ja, den kommer alldeles för långt till vänster fluglinan. Det funkar aldrig. Du måste kasta till höger, Bengt. 3-4 meter minst. Där någonstans, ja. Det är perfekt. Snyggt, Bengan! Där satt han! Härligt! Jag visste att den gode sotan kunde lura med min fluga. Nu fick han igen så det hette duga. Bengan är en hård fight med en öring. Kom och pressa mot land bara. Du, jag har bara 0,16 på tafsen, så ta det coolt. Ta det jävligt coolt, så det är fint. Nej, jag vet, tror inte det, men det är en fin öring. Ja, visst är det. Och det var ju roligt att lura den där fan som vi har kastat på så mycket. Oj, vad det blåser och står i. Ja, det är en fin öring. Synd att man inte ser så mycket i solljuset här då, men det är samma. Man ser sotans breda flin i alla fall. Försök få in han mot land där, Bengan. Ta det lugnt. Han kämpar på rätt mycket fortfarande. Det är en stor, den är lika stor som min. Absolut. Har vi någon hov? Men ta det lugnt, Bengt. Du, så du inte drar för hårt in där. För du har, det är 0,17, vet du. Ja, jag har känd. Okej. Okay. Det är en jättefin öring. Boja, har du lust att ta den här? Jag ska hjälpa honom att försöka landa den här. Fan. En grym öring. Skulle han komma? Kom med hov! Gärna! Drilla länge bara, så det spelar ingen roll. Det är
när du såg min bil. Och du har det här. Så han är jävligt pigg fortfarande. Verkar det som. Det här var spännande. Oj, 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 vilken öret! Vilken öret! Grattis, Bengan! Tack! Den här var fin, du. Vilken fisk! Den där tog Bengan fint. Oj, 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 vad fin han var. Gratulerar, din gamla. Härligt! En till närbild. Det är med, bara jag. Jag är nöjd, sotan. Ja! Det är bra. Jag tar den med min då. Lägg ner den i vattnet så länge. Fy fan, de är större än man tror alltså. Ja. Har du, den har typ ett kilo till. Har du petat loss flugan? Jag har lyft lite då. Ta flugan borta. Ja. Fy fan, Timo! Äntligen! Gå, snälla. Håll han där ett stund. Nej, han vill iväg. Släppa. Let him go. Ja, det var en härlig fight han bjöd till. Grattis, Ben. Tack. High five. Det gick åt tre olika. Fast det sista kastet var perfekt.